vilket fall som helst så är timmens dagar. Och välkomna hit till vår presskonferens. Jag tänkte att vi tror att vi känner kanske en del av oss här, men vi ska ändå presentera oss först. Jag heter Ulf Olsson och är socialdemokrat. Och jag heter Lena Palmén och är också socialdemokrat. Tom Andersson från Miljöpartiet. Jag heter Olle Hermansson från Vägvalet och jag är våran Kerstin kunde inte vara här idag. Får visst och så jag är istället för henne. Ja, och Lennart Andreas från Vänsterpartiet. Ja, och tanken är att vi ska idag presentera dels den fördelning som vi från de här fyra partierna, Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Vänsterpartiet och Vägvalet, är överens om när det gäller platser i kommunstyrelsen och den fördelning vi har när det gäller kommunalrådsposter. Vi kommer i övrigt inte att, för det är vi inte klara med helt enkelt ännu, att presentera fördelning av poster ut i nämnder och styrelser, utan det kommer vi att återkomma till, så att det kommer ni få information om senare. Utan idag kommer vi att presentera posterna i kommunstyrelsen och ute i och kommunalrådsposterna. Och vi kommer dessutom också att presentera ett övergripande program om vilka frågor vi kommer att prioritera under den kommande mandatperioden. Vi kunde ju läsa idag ganska mycket kring någon fråga som vi inte ska driva. Och nu tänkte vi att nu ska vi berätta mer om det vi faktiskt vill driva och vill göra för Borås. Det där kommer vara ganska övergripande, ska jag säga, för att det här är mer att vi lägger fast ambitionerna. Så att vi kommer senare under de kommande veckorna att mer presentera konkreta förslag kopplat till respektive område. Och ni kommer ju också se att vi ska ta fram en budget för 2011 där vi kommer att ta en del första steg på de här områdena. Men det här är våra övergripande ambitioner för hela mandatperioden som vi senare kommer att presentera. Och om vi börjar då med det som jag nämnde först, och sen får ni också självklart naturligtvis ställa frågor, och ni har säkert en del andra frågor också som inte berör detta, utan som kan tänka mig kring samarbetet som sådant. Men om vi börjar med fördelningen i kommunstyrelsen, så är det så att som ni som var med på presskonferensen igår vet om att vi rödgröna partier, vi fyra partier, kommer att ta 7 ledamöter i kommunstyrelsen och vi kommer att få 5 ersättare. Och de platserna kommer att fördelas på följande sätt. Att Socialdemokraterna får 5 ledamöter och 2 ersättare. Miljöpartiet 1 ledamot och 1 ersättare. Vänsterpartiet 1 ledamot och 1 ersättare. Och Vägvalet 1 ersättare. Kommunalråden, det är de 3 stycken kommunalråden, kommer vara 2 stycken socialdemokrater, varav en utgör kommunstyrelsens ordförande, är en miljöpartist till lika andra vice ordförande i kommunstyrelsen. Det är ju så att vi har ju 3-mannapresidie även i kommunstyrelsen denna mandatperiod. Och det innebär ju att vi ifrån oss, våra 4 partier, tillsätter ordförandeposten och andra vice ordförandeposten. Och sen kommer alliansen att tillsätta vice ordförandeposten i kommunstyrelsen. Från de 4 partierna, Socialdemokraterna, Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Vägvalet, har som en övergripande utgångspunkt att vi vill skapa en socialt, ekonomiskt och ekologiskt hållbar stad. Och våra 3 övergripande ambitioner för det politiska arbetet under de kommande 4 åren är att Borås ska bli Sveriges ledande miljökommun. Vi ska återta den position som vi upplevde att vi hade en gång på ut på 80-talet och början på 90-talet, och vi var väldigt framåt när det gäller vårt fjärrvärmeverk där vi fasar ut de fossila bränslena, och inte minst när det gäller vår avfallshantering där vi var först bland de första kommunerna i landet att införa sopsortering. Vi ska återta den positionen från Borås sida. Borås ska ta tillvara på människors olikheter, skapa mötesplatser samt motverka social och etnisk segregation. Kommer vara ett av de viktigaste målen att se till att vi får en stad där alla känner sig värdefulla och viktiga, och där vi ser till att skapa en levande integration och man inte motverkar den stora segregation som vi tyvärr har i vår stad. Och Borås ska garanteras allas rätt till kunskap och utbildning. Fokus under mandatperioden kommer vara väldigt mycket på att se till att förbättra vårt utbildningssystem, både från förskola, grundskola, gymnasieskola upp till kommunal vuxenutbildning, så att alla har rätt till kunskap och utbildning. Vi vill fortsätta det positiva arbetet som Borås har haft med att utveckla Borås som eventstad. Tycker vi att den nuvarande majoriteten har gjort ett bra arbete. Vi vill fortsätta den utvecklingen med allt vad det innebär.
Och vi vill se till att Borås stad ska hela tiden också ha en effektiv organisation, och vi ska driva en ansvarsfull ekonomisk politik inom ramen för allt detta. Och det kommer vi sedan att återkomma konkret vad det här kommer innebära med samband med budgetarbetet. Det är de här övergripande frågorna. Om vi sedan då går in på de konkreta politiska förslagen som vi kommer att, eller mer övergripande politiska förslagen vi kommer att driva under mandatperioden. Och det kommer naturligtvis också att falla in i de här tre övergripande målen. Så är det följande. Och då lämnar jag delvis ordet här till mina kamrater. Ja, en kvalitetshöjning inom skolan och förskolan. Och det är en fråga som vi har jobbat med väldigt länge. Vi har hört en majoritet säga att resurser inte har betydelse. Men det är våran direkta åsikt att jag har det. Utan att kunna nämna summor idag så kommer vi att se till att klasserna inte blir på 30 elever vad det gäller de yngre årskurserna. För det har betydelse där. Det har vi ett fokus på. Så jag är nöjd med det så länge. Lennart? Ja, vi ska bygga attraktiva stadsdels- och tätortsmiljöer, och vi vill bland annat börja med att rusta upp Hässletorg. Vi måste komma till rätta med det här segregerade boendet vi har i stan och se till att vi verkligen får blandad bebyggelse, både bostadsrätter, villabebyggelse och hyresrätter blandat. För det här segregerade boendet är grunden till de segregerade skolorna vi har, och det är egentligen den stora katastrofen. Så göra de här stadsdelarna och hela staden till mer blandad bebyggelse och posta upp de mest slitna områdena. Det är högsta prioritet. Olle? Ja. Ändamålsenliga skol- och förskollokaler. Vi har ju gått ut med mycket att en bättre skola, och då tror vi att lokaler betyder väldigt mycket. Och att vi ligger i framkant, ett område som vi ser som man måste ligga i framkant, det är när man bygger nya områden. Och det är ändå så man tänker sig i Myroskolan idag, så, där man alla redan är trångbodda, så ska det komma ytterligare ett område med villor. Då är det viktigt att man är i framkanten, att man börjar se över och bygger om. Och, så det tycker vi, bättre lokaler är, mycket, är viktigt. Sedan har vi äldreomsorgen. Vi vet att det sociala livet för de som bor på särskilda boende, där finns en hel del saker att jobba med. Det är många som går ner sig ganska fort när man hamnar på ett äldreboende, och vi vill att det sociala livet ska kunna utvecklas. Men vi vill även se till att det faktiskt finns träffpunkter för äldre i hela stan så att man kan hålla sig frisk längre. För tanken är ju fortfarande att man ska kunna bo kvar hemma så länge som möjligt. Sen har vi matfrågan som vi har drivit också ganska hårt under lång tid, där vi kan väl säga att vi har fått med oss tidigare majoriteten också. Men vi vill se till att man lagar riktig mat ifrån grunden, både på våra äldreboenden och i våra skolor. Och vi tror dessutom inte att det behöver kosta något mer, så att vi tror att det kan lösa sig inom de medel som finns. Sedan, Borås stad ska bli en attraktiv arbetsgivare. Vi har exempelvis av Socialdemokraterna tillsammans med Kommunal ett 10-punktsprogram, och vi kommer att ha det bland annat som utgångspunkt för de här diskussionerna. Det kommer säkert finnas en del andra punkter också som går upp i det programmet, men det är sådana saker som att heltid ska vara rättighet och deltid en möjlighet, att alla som har behovet av arbetskläder ska ha rätt till det, och så vidare. Så det finns ett antal punkter som vi kommer att redovisa sedan för hur Borås stad ska bli en attraktiv arbetsgivare. Och vi vill också då satsa på kollektivtrafiken och göra ganska stora satsningar när det gäller det. Vi har en utredning från ett företag som heter Trivector som vi utgår från nu. Och det gäller att vi kommer igång med detta ganska snabbt, för att vi har ganska stora ambitioner när det gäller att ökningar på kollektivtrafiken. Och så vill vi också erbjuda sommarjobb till våra skolungdomar, och gärna göra det ihop med näringslivet då. Vi såg i somras vilken betydelse det har när kommunen tog fram ytterligare några hundra sommarjobb på sluttampen. Så var det mycket lugnare ute i våra bostadsområden. Det var så lugnt så polisen var på väg att skriva ett tackbrev till kommunen. Men då började det brinna på Norrby. Men det var efter en kontrovers i stan då. Så
Det var lite olyckligt, men det gick ju väldigt snabbt över. Men alltså fler sommarjobb, det är oerhört viktigt och speciellt viktigt för de här människorna som, eller barnen som inte har de kontaktytorna här i samhället. För ett jobb där får du oftast via kontakter, och har du inga kontakter så har du mycket svårare att få ett jobb i en framtid. Så därför är det väldigt viktigt att man kommer ut och får prova på lite. Och även den inkomsten som de kan få, för många människor lever på marginalen och det är ett sommarjobb extra viktigt för dem. På upphandlingssidan så vill vi då jobba med att ställa högre krav på både miljökrav och krav på social rättvisa. Vi har under föregående mandatperiod sett att det här bland annat med ekologisk mat har inte fungerat under nuvarande system, och vi har även sett att det här med social rättvisa och TCOs uppförandekod inte har slagit igenom som intentionerna var. Så att det här är saker vi måste titta på, hur vi gör med vår upphandling i vår avtal. Sen är vi inför en kommunal bostadsförmedling igen också. Och nu är läget som det är, att vi har en borgerlig regering. Så vi har inte de möjligheterna att få med alla lagstiftningsvägen, få in fler lägenheter med privata beståndet. Men genom frivilliga uppgörelser hoppas vi kommer ganska långt ändå. Vi behöver få in så många lägenheter som möjligt i en bostadsbank där lägenheterna fördelas enligt ett turnummer och inte efter efternamn som sker idag. För det är en omfattande diskriminering tyvärr. Det är ju så att gå in i ett bostadsbolag och fråga om det finns en lägenhet till ett Lennart Andreasson, så är det oftast inga problem om de inte känner mig. Men vi och säger att det är ett Aschby, så är det betydligt svårare. Och den diskrimineringen vill du komma ifrån. Ja, en punkt här är att stärka det förebyggande sociala arbetet, exempelvis genom satsningar på frivilligorganisationer och en nollvision för hemlöshet. Vi ser att våra frivilligorganisationer gör ett fantastiskt arbete, och vi vill stärka frivilligorganisationer därför att de gör ett fantastiskt arbete för vår kommun. Så det tycker jag är viktigt. Och sen vill vi stärka jämställdhetsarbetet i Borås, som är oerhört viktig punkt. Bland annat att vi vill ha någon mer samordning på jämställdhetsarbetet. Och det finns mycket att göra här, för fortfarande så är det så att kvinnorna har betydligt sämre förutsättningar än män när det gäller löneläge och liknande. Sen är det strukturellt mycket att en kvinnodominerad arbetsmarknad gör också att lönenivån ligger lägre. Så det är många problem som inte kan gå där kommunalt, men vi ska göra vad vi kan för att rätta till. De misstagen som finns i kommunen i vart fall. Vi jobbar väldigt aktivt på att rekrytera nya kvinnor och även till ledarpositioner. Sen vill vi aktivt arbeta för tillgänglig industrimark och fler företagsetableringar. Kommer vi att kraftigt förstärka det arbetet? Vi vet ju tyvärr idag att framförhållningen gäller industrimark är inte så som den borde vara. Får vi då en riktigt stort företag i fysisk bemärkelse som vill etablera sig i Borås, så har vi inte tillgänglig industrimark för ett sådant företag. Och det är för vår del fullständigt oacceptabelt. Det här kommer vara en av de viktigaste frågorna i framtiden, av högsta prioritet på att skapa tillgänglig industrimark. Och att se till att vi rekryterar, så att säga, locka hit fler företagsetableringar. För detta är grunden för tillväxten för Borås stad. Lennart nämnde det här med arbete. Innan vi släpper loss för frågor så kan jag redan förekomma att den första frågan som ni naturligtvis kommer att ställa är: hur kommer vi att finansiera detta? Det utgår jag från att det är så i fallet. Det här är våra politiska ambitioner för mandatperioden 2011 till 2014. Vi har nu 1,5 vecka på oss att ta fram en budget för 2011. Och det inser alla att det är rätt begränsad tid. Och vi gör det också i ett år där de ekonomiska förutsättningarna är tuffare än på länge. Vi ser detta programmet för en hel mandatperiod. De här punkterna kommer inte att vara förverkligade fullt ut i den här budgeten. Vi kommer på ett antal punkter ta ett första steg. Men vi kommer att behöva ha hela mandatperioden på oss för att kunna nå ända fram kring de här punkterna. Och med det så säger vi också då att finansieringen kommer att ske successivt under åren 2011 till 2014. Vi kan inte idag bedöma exakt vad det här innebär på de olika punkterna. Det finns ingen prislapp på detta. En del saker kan man naturligtvis räkna ut relativt enkelt, vad det kostar att införa en bostadsförmedling och så vidare. Andra punkter är naturligtvis mer
svåra att exakt nu kostnadsberäkna. Men det här är våra politiska ambitioner och de sträcks över en hel mandatperiod. Och ni kommer att få se en del avtryck redan i den budget som vi tar om 1,5 vecka i kommunstyrelsen.